idel glada miner här på Skötaporten hemma lägret idag, Kalle. Absolut, såklart. Mycket bra match från vår sida och ta med oss en 3-0 vinst, så det är bara positivt. Ni gör en väldigt stark första halvlek, känns det som. Absolut, tycker vi har ganska bra kontroll på dem. De vill spela nerifrån, men jag tycker vi låser dem ganska bra och vi har ett aggressivt pressspel och det lönar sig när vi går hårt på dem. Så det var skönt att vi fick med oss 2-0 från första. Ja, målen kom i rask takt där. Det var ju ganska viktigt förstås också. Absolut, det är klart det är skillnad att spela 0-0 i första än att gå in med en 2-0-ledning. Så det var jätteskönt och såklart jätteskönt att Totti gör mål så pass snabbt i andra också. Så det var en kul halvlek, eller båda halvlekarna. Och ditt 2-0-mål där kommer inte så många sekunder efter det första. Berätta om det. Jag tror det är precis anfall efteråt. Totti blir rättvänd och han driver mot ena backen och lägger ut den till mig. Och sen skjuter jag i steget i bortre. Så det kändes skönt. Det var väldigt väl placerat. Absolut, det är fint. Även i andra halvlek som vi pratade om här, känns som ni kommer upp i en väldigt hög nivå. Fortsatt aggressiva och tillåter inte dem så mycket. Nej, men absolut, jag håller med dig. Vi sa att vi skulle fortsätta på den vägen vi skapade oss, eller vi satt oss själva i första, och jag tycker vi gör det på ett jättebra sätt. Så det är skönt. Hur känner du själv nu då personligen med mycket matcher här? Ja, men det är ju matcher man vill spela, så det är klart det är jätteroligt. Sen gäller det att vara med när man får spela och visa sitt bästa jag. Som vi sa, även i andra halvlek så går ni på tufft aggressivt. De får inte många millimeter, utan ni är där och pressar på en fast ni leder med 1-0. Ja, absolut. Det är mycket skönare att ha bollen än att låta dem springa än att springa själva. Så det snackar vi om och det tycker jag vi gör på ett bra sätt. Hur känner du själv med egna formen här nu? 90 minuter idag, inhopp, mål sist och självförtroende också. Ja, men det är klart, absolut. Det känns bra på träningar och man anglångar på bra, så det är roligt. Nu blir laddning inför kuppen här på torsdag. Hur mycket ser du fram emot det? Ja, men det är klart, det är återhämtning nu idag och imorgon och sen är det på igen bara. Så det är roligt med mycket matcher. Då säger vi stort grattis, Kalle. Tack så mycket.